Hej och välkomna till det här sista avsnittet, det vill säga avsnitt 5 som handlar om immunförsvaret. I det här avsnittet ska vi titta på virus och infektioner. Målen för det här avsnittet är att du ska kunna redogöra för hur ett virus är uppbyggt. Du ska kunna redogöra för Louis Pasteurs upptäckter. Du ska kunna redogöra för olika orsaker till att virusinfektioner kan vara så svåra att bekämpa. Och du ska också kunna redogöra för framtida utmaningar när det gäller bekämpandet av infektioner. Virus kan då till skillnad från bakterier inte föröka sig själva, utan de behöver en värdcell som de tar sig in i och så tar de hjälp av värdcellens DNA eller arvsmassa för att föröka sig. Virus är också väldigt små, de är mycket, mycket mindre än bakterier. En del viruspartiklar är så små som ribosomer. Gemensamt för alla virus är att de har en proteinkapsel. Och inuti den här proteinkapseln så har de en nukleinsyra, antingen DNA eller så har de RNA. Vissa virus har utanför den här proteinkapseln ett membranhölje. Och på det här membranhöljet så kan det finnas då såna här proteinutskott som gör då att de kan fästa på värdcellen. Och virus de är värdspecifika, det vill säga de infekterar bara vissa typer av celler då. En bakteriefag är ingen bakterie utan det är ett virus som infekterar just bakterier. Virus kan infektera celler i toppen men de kan också infektera bakterier. Och det som händer då när en bakteriefag infekterar en bakterie det är att de fastnar på ytan som du kan se i bilden längst till vänster på den här bakterien och så sprutar de in eller tömmer sitt DNA in i bakterien. Och det som händer då det är att virusets DNA kommer ta över kontrollen i den här bakterien och göra så att det bildas nya viruspartiklar. Och sen till slut då så kommer de här viruspartiklarna att komma ut ur den här cellen. Cellen kommer gå sönder och så kommer de här nya viruspartiklarna spridas. Bakterier har naturligtvis ett skydd för det här och de har då vissa enzymer som kallas för restriktionsenzymer som skyddar mot virus-DNA. Så när det kommer in virus-DNA så förstörs det här DNA av de här enzymerna. Om generna hos ett virus är uppbyggt av DNA så används ju det här DNA på samma sätt som värdcellens DNA för att då tillverka proteiner. Men om viruset innehåller RNA så går det till på ett lite annorlunda sätt. Det finns två sätt. Antingen kan det här RNA fungera som en mall för mRNA och sen så används det här mRNA då, i ribosomerna för att tillverka proteiner. Ett annat sätt är då att det här virus-RNA det kan kopieras till DNA. Och de här virusen som har RNA som kopieras till DNA, de kallas för retrovirus. Och de har ett enzym som heter omvänd transkriptas som då kan göra så att RNA kan kopieras tillbaks då till DNA. Och HIV-viruset är just ett exempel på ett sånt här retrovirus. Virus kan till skillnad från våra toppsegna celler inte reparera skadat DNA och det gör att deras DNA ändras mycket snabbare på grund av mutationer än vad DNA i eukaryota celler gör. Och det är också då att det uppstår nya virusvarianter hela tiden. Vi kan till exempel bli immuna mot ett virus men bli sjuka av ett annat virus. Och det är också att om vi ska vaccinera oss mot till exempel influensaviruset så behöver vi vaccinera oss varje år. För varje år kommer det en ny sån här virusvariant. Det finns också virus som kan införliva sig i arvsmassan utan att värdcellen påverkas. Och man kallar det då för en latent infektion. Och det här viruset då kan bli aktivt först då när cellen delar sig. Och vissa celler delar ju sig väldigt sällan och kan då innebära att det här virusinfektionen kan vara latent väldigt länge. Louis Pasteur var den första som upptäckte att det fanns ett samband mellan bakterier och sjukdomar. Innan dess så hade man faktiskt sett bakterier men man visste inte att de hängde ihop med sjukdomar, att det var de som orsakade sjukdomarna. Utan tidigare så trodde man ofta att sjukdom berodde på Guds straff. Och då var det också väldigt svårt att kunna bota sjukdomar. Men nu när man såg det här sambandet så kunde man också utveckla botemedel mot de här bakteriesjukdomarna.
Louis Pasteur var också med och utvecklade vaccin, och det var också han som kom på det här som kallas för, eller utvecklade det som kallas för pasteurisering. Det vill säga när man upphettar livsmedel då för att ta död på bakterier. En infektion är när man fått in någon form av smittämne i kroppen, och en infektionssjukdom som drabbar väldigt många människor i många delar av världen, det kallas för en pandemi. Är det så att det är väldigt många människor som drabbas fast det bara rör sig om ett land, då kallar man det för en epidemi. Och pandemier i världen, de är oftast orsakas av influensavirus eller pest, kolera eller tyfus. När man pratar om pandemi idag så kanske framförallt så är det då AIDS eller HIV-viruset som man kan säga är någon form av pandemi, eftersom det drabbar väldigt många människor i många delar av världen. Spanska sjukan var en pandemi som härjade på i början av 1900-talet. Och spanska sjukan orsakas av ett influensavirus. Och över 20 miljoner människor i världen dog just av spanska sjukan. Och man tror... Spanska sjukan var en pandemi som härjade i början av 1900-talet. Och det orsakades av ett influensavirus. Över 20 miljoner i världen dog av spanska sjukan. Och man tror att det var att människor var väldigt fattiga vid den här tiden, eftersom det var i slutet av första världskriget. Och det här gjorde då att man drabbades extra hårt av det här viruset. Och det här influensaviruset ledde oftast till lunginflammation, som gjorde då att många dog av lunginflammation. Genom åren så har flera sådana här olika fågelinfluensavirus smittat människor. Och egentligen är inte det största hotet. Genom åren så har flera olika sån här fågelinfluensavirus smittat människor och orsakat antingen enstaka fall eller utbrott.